Hej alla glada och välkomna till min kanal. Det är jag som är Largo, please. Och det är dags för Smite. Ett MOBA av lite mer annorlunda slaget kan man säga. Och först ska vi köpa en meditation, för det lärde mig förra matchen spela. Förra matchen skulle varit en spelare in, men jag satte på de högsta jädra inställningar man kunde tänka sig. Inte en bra idé. Så kan vi säga. Ska vi se, vart var flaskorna? Där är flaskorna. Ja, Smite ska vi prata om. Det är ett tredjepersons MOBA. Den här kartan är lite speciell, det är bara en stor tjock lane. Jag har inte spelat på länge, så jag tänkte lika bra värma upp lite med normala grejer. Men generellt sett finns tre lanes i den vanliga kartan. Man är lycklig, springer runt överallt, man dödar varandra. Men för det första kan man inte se bakåt om man inte vänder sig om, och då springer man långsammare. För det andra så måste man slå folk så här genom att gå fram till dem och slå på dem, inte bara högerklicka på någon. När man skjuter är det ännu värre, för då måste man sikta. Och det här med sikta gäller för allting, den där ska vi maxa. Typ, sikta. Inget jädra träffa automatiskt där. Och sikta. Ulten ska vi inte ens tala om, men man måste sikta med den också. Så, jag heter då Nessa, eller min gubbe heter Nessa, och det här spelet, det är en kinesisk mytologisk gud, och hela spelet är uppbyggt på det. Vi kan kolla på vårt lag, till exempel, vi har Apollo, grekisk guden Thor från nordisk, Nessa från kinesisk, Freya från nordisk och Hercules från grekisk. Grekisk. Och möter Kronos från rom, grekisk, han från någon, ja, jag kan inte alla. Ares för övrigt romare, tror jag. Jag är inte säker. Skitsamma. Och det här beskriver spelet väldigt enkelt. Det är en lane här, ingen jungle, ingenting. Men man kan vara glad ändå. Aj då, passen, jag glömde en grej. Jag glömde köpa ett föremål. Och det gjorde några till i mitt lag. Så, ja. Hur mycket pengar har vi? Snart så. Nu har vi det. Perfekt. Så kan det gå. Bra början på den videon. De har redan 3 kills och leder gött pengar. Man ser det längst uppe här. 18 000 på våra 16-8. Så de har dragit iväg lite redan i början. Men det hindrar ingenting. Nu fick de några kills till. Men de fick en kill i alla fall, vårt lag. Och nu kommer jag tillbaka och ska visa vem som bestämmer. Med mina små ringar som jag kan kasta. Men ingenting att kasta på, så skit i det. Nessa är en närstidshjälte, så att vi testar att kasta på dem där, så vad som händer. Usch, mål över 6. Hon har lite roliga förmågor, kan man säga. Ska vi poka in här, se om vi kan. Ja, nej. Det gick inte bra det där. Den här ringen studsar runt mellan finnen, så den är väldigt, väldigt bra. För att göra mycket skada med. Men då vill vi till att man träffar också. Och det var ju mer än vad jag lyckades med, kan man väl säga. Så här då. Nästan sagt om säkert är det vi kan göra just nu. Vi har inte egentligen ett val. Och de kommer pusha på och hålla på här. Och nästa gång Ares kommer fram så har jag i alla fall Beats. Beats gör nämligen att man släpper en CC. De har en lång coolan, men det är inte mycket råt. Där fick vi gjort lite skada i alla fall, så det är alltid något att vara glad över. Och de har ett väldigt bra lag på det sättet. Att han kan hoppa in och göra det. Där kommer våran Thor Legacy och tänker, hur dåligt dum kan jag vara? Men det gick ju helt okej ändå. Ja, men så missar jag. Aha, jag skadade någon. Ares vill så gärna. Och den där virvelvinden som ni ser, om man står i den så får man en virvelvind på sig och den skadar som ett as. Och det är det snälla sättet att säga det. Och den där vet jag inte riktigt vad jag gör, men jag tror den stundar. Och där är vi Kronos också som lägger sig. Också en rätt stygg hjälte. Det är klart att alla hjältar i sådana här spel är stygga i och för sig. Det är inte så att de stoppar i en massa snälla hjältar. En hjälte också som jag tyckte om att spela mycket, jag spelat när det, den tiden väl begav sig. Och det här spelet, det är ett free-to-play-spel, så att man kan bara spela och vara glad. Men då har man en ganska begränsad möjlighet att välja hjältar, naturligtvis. Däremot, till skillnad från en del andra MOBAs, typ Dota, får man ju all skit direkt, så det är ju frid och fröjd. Men här får man helt enkelt, man kan köpa spelet för typ 200 spänn eller något. Kanske lite mer. Då får man alla hjältar. Och man har dem för alltid.
Så det är rätt trevligt. Och systemet det bygger på påminner lite om League of Legends. Den beskrivningen jag fått, jag inte jättebra koll på det spelet. Kanske ska läggas till nu, jag stundar också, fantastiskt. Och sådär, boom, så blir vi inte dragna utan skada. Nej, kommer en drake. Den skadade däremot. Och så de har väldigt bra kombo, så mycket AOE på ingen yta alls. Så där kommer en sten och de träffar inte någon. Så det var ju bra. Men förhoppningsvis kan vi göra något åt det här. Det ser ut som att det blir en stor, fet förlust just nu. För att de står och biffar sig. Men förr eller senare så kommer vi att lyckas handla ihop oss tillräckligt mycket. Nej då. Aj, aj, aj. Det gjorde ont. Där kommer han ligga sig och missade allt. Där kunde vi synna att den ytterligare något. Vi fick faktiskt en kill där. Eller Thor fick en kill, kanske läggas till. Så där, jag helt plötsligt fick... Och så missade jag. Sådär, ja. Vi gav dem en triple kill. Nej, jag kan inte vara någon i vår lag med en triple kill. Vi får våra torn nu och nu kan vi handla också. Det innebär att jag ska faktiskt slå till på ett par... Jag vet exakt vad jag ska köpa faktiskt. Den heter så mycket som Gaia. Har jag råd med hela? Det har jag inte. Det var tråkigt. Mycket pengar behöver jag. Och det den gör att det är magical protection. Och det är mycket av det de har som gör mycket skada. Och där har vi den. Och det kommer hjälpa oss väldigt mycket med vårt magiska försvar mot deras hjältar. Vi ser att de har bara magiska hjältar. Det resulterar i att köper man magisk defense så tar man ganska mycket mindre skada. Samtidigt så kommer ju de kunna köpa ganska mycket fysiskt försvar. Men då kommer jag ha Freya som kommer kunna smälta deras slag fantastiskt bra. Så det här är uppdelat i två typer skador, magisk och fysiskt. Kanske jag lagt till någon gång tidigare. Men jag tänkte inte på det. Och det gör att... när de har en fördelning som de har just nu. Den där ska vi inte gå in i. Aha, jag missade. Åh, jag missade också, så det var ju bra med det. Men de har bara magus här, så går det faktiskt att göra någonting åt det på ett effektivt sätt. Ja, där kommer sten, så fint. Och så missade jag, aj då. Men drar upp i stan lite. Hoppas bara en bättre landning än vad vi hade öppning där, så att säga. Så där, pengar. Och han gjorde sin ultra där och han missade mig, så det var ju trevligt. Som omväxling. Och där kör han brödrosten också. Nej då, inte bra. Fortsätter lägga liv här och jag kan inte göra någonting åt det här. Nej, de får dö. Vi backar tillbaka, hoppas bara det bästa. Freya plöjer fram där och Freya är en hjälte som kan göra enorma mängder skador. Och det är ju trevligt. Men det tar ett tag. Hon behöver få lite gear. Jag kommer nog kunna smälta i deras slag och med tanke på att de inte kommer bygga magisk. Eller sist. Om de inte är galna, så att säga. Så kommer vi kunna få bra tryck på dem. I samband med detta. Nej då. Sådär ja. Jag fick en kill faktiskt med min lilla ring jag kastade runt. Det var ju trevligt. Aj, det står inget bra här. Sådär. Jag vet inte om jag träffar. Det får vi se nu. Det gjorde han inte. Men någonting dog i alla fall, så det är ju positivt. Och helt plötsligt så börjar det se lite bättre ut här. Och eftersom de två hjältar där borta står och myser också så kan inte de gå och handla för tillfället. Eller alls, jag går, som jag sa. Men i det här modet kan man inte gå och handla. Utan man är fast här i livets svåra... villevalla. Jag vet inte riktigt om det blir en ordentlig mening. Men det blir inte bättre än så. Utan när man dör så får man chans att handla. När man väl gått ut i basen så är det för sent. Sagt men säkert börjar vi bita oss tillbaka i matchen här. För att Freya framförallt gör fruktansvärda mängder skada med sin magiska skada. För... de var nära mig. Men det är lugnt. How about no? Därför är det här föremålet så otroligt viktigt att ha. Vi ser där. Åh, hon vill inte dö där. Men hon har lite liv nu. Kan också utnyttja. Nej du. Det är ingenting med det där. Ingenting med det där. Jag kommer med grillkorvs Johan här också. Tillbaka lite liv, tillbaka lite skada. Han kastar ett creep upp i luften. Fantastiskt.
Det som är så läskigt är just de har egentligen heter Ares, den stora med skölden där. Och hans ulti är att han hoppar, eller han hoppar inte fram. Det har han inte alls föremål till. Men han kommer fram och sen drar han alla i näsan med sina kedjor. Och har man ingenting som kan stoppa det, då flyger man till honom. Sen har de andra hjältar som har världens största AOS som skadar hejlöst mycket. Och sen dör man. Det är så vi sammanfattar det. Jag tycker att det är en fullgod sammanfattning dessutom. Där kommer han att lägga sig också. Sådär. Får iväg lite skott på hela deras lag. Nej då. Flöjer honom lite snabbt. Två Kronos också, det är bra. Nej, det gjorde det tydligen inte alls. Sen blev jag blockad av Thor som bestämde sig för att göra tidens mest blockerande sak. Tror det är det korrekta ordet att använda. Men den ska vi inte gå in i. Det börjar ta sig nu. Vi hade en fruktansvärd start på den här matchen, men helt plötsligt har vi bytt oss in i matchen och börjat pusha och har faktiskt kommit både kapp och förbi i kills. Och det var ju inte så lätt att tro. Nu är Kronos nästan död. En sån här till, så han rökte om en ulti. Gulligt. Ska vi se om vi lyckas förvänga sådana. Ja då, hej då Kronos. Det är ingenting du kan göra. Jag låter mig inte gå in i tornet i onödan, för att då kan man ju faktiskt råka ut för slight case of death. Och det är inte att rekommendera. Men Kronos död. Bra så länge. Han satt upp sina videovillindar. Det som är väldigt bra med den där är att han, som ni ser på de här creepsen, de kommer i princip dö av det där. Då kommer deras slag och läggs igen. Nej då. Inte bra. Nu kommer jag dö. Men det är sånt som händer, för nu kan vi koppa igen. Och den här gången naturligtvis så går vi på mer skada på något slag. Vi skulle kunna gå på antingen skor för att få movement speed, vi kan gå på critical, vi skulle kunna gå på life leech. Men vi har ganska mycket alternativ här, men kan vi gå på, inte där utan gå på, ska vi se, defense, magical. Vad finns det här att köpa som kan vara av intresse? Gaian har vi redan. Den här är extremt bra också i liv, i mana, i extra resister, så jag drar faktiskt på oss en sån. För att hålla oss på den defensiva sidan ett tag till. Sedan börjar vi sakta men säkert bygga mot en... Malice ska man köpa senare när man vill ha mycket critical. Men däremot kan vi bygga en Deathbringer som ger både mycket skada och mycket annat. Nej, vi bygger en Rage faktiskt. Som gör att man får garanterad crit så småningom. Ja, vi bygger inte mot alla de tre så länge. Men när det väl dyker upp så tar vi det då. Boom, där kommer han sten och dödade mycket. Och det här innebär att vi kommer ta ännu mindre skada från deras lag. När vi har fått några kills också så har vi den här Hide of the Urchin. Som, ja... Man får mer defens. Och defens är bra, vill jag lova. Helt plötsligt så har de matchen svängt lite och de har lite bättre stats än vad vi har. Men det skulle de kunna ta igen här. Det jag glömt att göra också, det går igenom mina abilities. Det första abilities heter Universal Ring Toss, den jag brukar använda mest. Jag kastar iväg den så är det som, ja, den studsar helt enkelt runt bland creeps och skit. Och även bland hjältar och kan göra väldiga mängder skada när de är på det humöret. När man byggt upp ordentligt med skada. Men det är ungefär det den gör. Det kan man höra som är Flaming Spear gör att jag får mer attack speed så jag, och critical chans och det slår jag plötsligt mycket hårdare. Den håller inte så länge. Den sista som jag inte ens tänker försöka uttala ger mig möjligheten att hoppa fram till fienderna och sista ultin när den hoppar upp i luften. Och den kan också vara väldigt, väldigt bra. Eller är väldigt, väldigt bra. Men man måste hitta rätt tillfällen för att man dimper ner precis där man är också. Och det kan slå till. Där kommer en ulti som träffade. Så festligt. Så där fick jag gjort lite skada. Där kommer hans ulti och då behöver vi inte oroa oss för den tag. Däremot dör två i vårt lag och det är ett problem. För tre dog visst i vårt lag. Men det är lugnt. Dags att gå. Dags att gå. Wow. Aj då. Aj då. Aj då. Aj då. Aj då. Ska vi se här då. Vi drar upp i luften helt enkelt. Kan vi lika gärna då. Köpte lite tid. Det är lite jobbigt just nu. Jag är både blockad så det står här jag till. Och där gick vi ner till slut. Men vi lyckas göra lite skada på dem. Och köpa lite tid för våra kamrater att komma ut. Och samtidigt så har vi fått till med pengar för att köpa nästa uppgradering. Så kommer bli en short sword. Woho. Det är inte den ute efter utan de här tre föremålen ute efter. Och de tre ihop är fantastiska. Men jag vet inte fast om vi kommer att finansiera dem. För att det finns risk att de pushar sönder oss innan vi har lyckats spåna här. Men jag kan säga vad Freja hittar på så länge. Och skjuter sina stora bollar och undrar hon har byggt egentligen. Vad har Freja byggt? Hon har byggt all möjlig skit, men hon borde ha mer skada. Hon borde ha så fruktansvärt mycket skada vid det här laget. Så att hälften borde ha varit nog. Men nu gäller det för dem att köpa tid här, för nu kommer den stora skalbangen och vill nypas. Och nu kommer Freja dö och det är inte bra. Samtidigt kanske deras kulugulung dör. Nej, det gör han inte.
Och samtidigt så kommer kompisarna här. Vi har Herkules som smyger runt här och Apollo som drar iväg. Han kan flyga en sväng och kommer åka ner mot Kuklan och få en kill. Men problemet är att nu står han lite dumt och kommer också dö. Och det finns ingenting han kan göra åt detta. För han står på fel sida av allt. Och däremot känner jag som att nästa föremål borde egentligen skaffa skor. Om jag inte är död. Och det är av det enkla skälet att fly. Nu funkar så här. Gör den inte. Vi tror att testa. Och här har vi då deras skalbagge. Och deras hela lag. Så nu är det dags att vända och chilla. Och skor naturligtvis i sånt här läge är fantastiskt för att man, ja, kan fly. Just det där, så är vi lite skada på dem i alla fall. Och där kommer hans ulti, slipper jag orma för en stund. Och Herkules är den biffigaste av våra hjältar. Det är ju positivt. Nu gäller det för Freja att lyckas skapa något fantastiskt där. Så vi kan lyckas skapa någonting här. Det kan vi inte. Och sen fick vi smaka lite på brödrost, men inte hela världen. Vi slår på honom också. Däremot har jag inte en ulti som är jättefantastisk i den här scenarierna. Det är en one-on-one-gubbe här, inte en teamfight-gubbe. Det naturligtvis gör det lite mer intressant. Nu kan jag få lite creeps i alla fall. Det är alltid någonting jag var glad över. Och så kan vi kasta ringar. Och nöta ner dem sakta men säkert. De har väldigt mycket försvar nu så de tar typ ingen skada av mig. Och det är ett problem, utan Freja måste räkna med att hon gör jobbet. Men om han täcker spegeln sådär så... Du är ingen glad. Och där gick Apollo. Då. Fett Apollo. Han ville verkligen inte leva. Nu känner jag att jag inte är så på ett bra ställe. Och jag är lite nervös över detta. Nej, det är lugnt. Och så missar han fantastiskt. Aj då. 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 Så här då. Vi hoppar upp i luften en stund. Och ser vi kan också komma. Och där fick jag en brödrost i nylet. Men jag dog inte. Så det är ju bra. Men fast jag egentligen inte gjorde någon skada överhuvudtaget. Så ibland får man vara glad för det lilla. Jag menar att jag har mina beads redo också, så faller han tänker att försöka äta på något fuffens. Aj då. Gör vi sådär, då går vi. Oho, dags att gå. Dags att springa, dags att finta. Och smyga oss runt här och se att de har ett grepp på oss som är hårdare än Charles Ingvars. Aj då. Ja, deras lag var inte riktigt med på det, så de gjorde ingenting åt det på mig. Men jag lever fortfarande, men... Ja, där kommer Thrall ner. Han är det sämsta stället att slåss på. Vi kastar in där så mycket skala som möjligt. Men nu är det jobbigt och vi är ju aldrig levande. Så där räddar henne. Så gott det går. Försöker lite mer skala. Och Freja lever och frodas. Och kan hon få en kill på den här gubben? Jag vet inte fasen hur man dödar honom. För han verkar aldrig dö. Det är ett problem. Kan man säga. Han tog ingen skada med överhuvudtaget. Får du på honom sen? Wow, dags att finta. Och finta, jag är blockad, jag är dragen, jag är stunnad och jag är fan av hans moster. På vägen sån där, jag är lite skada. Och jag lever än! Och det är lite ensamt kan man säga. Men han dött. Aj, nu kommer de här. Bort med creepsen. De har parkerat sig där utanför och väntar på att vi ska komma ut och dö helt enkelt. Och jag behöver handla, för jag har inte så jättemycket pengar heller egentligen. Jag behöver framförallt liv och jag reggar sakta men säkert av något. Det är den. Nej, det är naturligtvis av Gaian. Och Herkules bestämde sig för att absolut inte vänta på resten av laget utan han ville ta fighten själv. Den där ska jag inte stå i. För den gör väldigt mycket skada, kan man säga. Aj då. Inte bra alls. Där ska jag inte stå heller. Här kom Kronos slåss i. Så festligt. Och plötsligt så dör alla i vårt lag. Från ingenstans. Så vi kan få göra det här avsnittet då. Ja, men jag missade den där då. Där ja, tack och lov. En kill. Då är det bara resten av laget kvar då va? Det är det som är problemet. I det här den ska jag inte stå i. Är det lugnt? Det som jag har som problem också att jag satsar ganska mycket försvar, men det gör också att jag gör typ ingen skada på dem när jag slår. Och det blir problematiskt samtidigt som Thor är på krigsstigen borta. Han försöker skapa någonting mot hela deras lag. Apollo också, men han tog vägen genom virvelvinden och tog väldigt mycket skada. Olyckligt nog.
Men nu har vi lite push på dem här. Ja, och den där landar på mig naturligtvis. Jag ser på mitt liv här så är det inte så farligt ändå jämfört med en del andra som tar väldigt mycket mer skada. Thor bestämmer sig för att kanske skapa någonting. Jag betonar på kanske. Ja, kommer jag hela vägen i alla fall. Genom hela laget och lyckas träffa Kronos också. Nej tack. Inga virvlindar på mig. Det går jag inte med på. Ja, så missar jag. Nu kommer han också. Nu är det dags att gå. Okej, nu ska vi se vad vi kan också komma. För han kommer vilja blinka in här. Fast han har inte blink redan nu. Det är alltid någonting jag är glad över. Så jag har ju inga skor. Och vart är alla i vårat lag? Den kommer undra. En, två, där kommer Apollo. Tre, fyra, fem. Så bra. Så allt vi behöver nu är att samlas. Döda alla dem. Gå och vinna. Det är planen. Men det gör vi inte om Apollo först gör det. Fastnar den där. Det kan vi ju se direkt. Hej då, Nobis. Han fångade mig. Men han tog mycket skada i alla fall. Det är att de tog glöder. Aj, aj, aj. Ja, den är inte på mig. Så bra. Aj då, aj då. Aj, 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 aj. Nu gör det ont. Den där som jag inte såg i, för den svider som fasen. Nu är det dags att gå. Får vi göra honom då? Nej, det fick vi inte heller. Och inte någon annan heller. Och nu är hela vårt lag döda. Vi fick L2 mot 5. Det positiva är att nu kan vi shoppa loss. Vi kan slå till på en Malice till exempel. Vi kan slå till på en Rage. Vilket vi gör. Sedan kan vi bygga en sån där för mer physical penetration. Men det hjälper nog inte mycket nu när vi har vår sista oxe kvar här. Som ska hålla slaget om Midgård själv. Och det här innebär att den här matchen kommer sluta i en förlust. Där de helt enkelt äter upp oss. Inget att göra åt. Men så kan det gå. Livet är inte alltid rättvist. Jag hoppas i alla fall att ni gillar den här klippen. Smite är ett fantastiskt roligt spel. Hur jag känner att jag vill dela med mig av. Och det är väl smitegame.com eller något åt det hållet. Jag orkar inte ens lägga med en länk. Men googla Smite. Första träffen. Där har ni stabila instruktioner. Här har ni ett spel som ni kan spela och njuta av i många timmar. Det är jag som är lärare och priset. Tackar för att ni tittat. Åh, jag fick ett achievement. Men det var det jag gör. Stunna. Så bra. Så där ja. Jag tackar för mig och önskar er en trevlig kväll. Hej då.